Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag hörni, oh my god, så ska vi göra en av de största hausen jag någonsin har gjort. Om ni inte har sett det på kanalen, vilket kanske ni antagligen har vid det här laget, för jag vloggade det, så var vi i London nyligen på en riktig shopping spree. Alltså jag vet inte när jag gick lock och så här senast, det är flera år sedan. Och det var verkligen planerat och liksom, jag visste att det skulle bli så här. Och jag var i London med några av mina absolut bästa tjejkompisar och det har varit så himla roligt. Så kika på den vloggen om ni inte har det. Jag tänkte visa er allting. Det mesta är skönhet. Jag har också förutom det jag pratar om här köpt ett fullt ansikte och lite mer på Primark. Primark är ju en väldigt, väldigt billig kedja. Tänk typ H&M fast något annat liksom. Otroligt kul. Så jag har spelat in den här looken som jag har idag med full face utav Primark. Sen har jag också köpt lite kläder på Primark som jag inte riktigt vet hur jag ska visa än. Jag kanske gör en reel, kanske gör en TikTok, kanske någonting sånt. För vi fokuserar på skönhet nu. Som ni vet håller jag på att flytta, så mycket av det här kommer jag testa efter att jag har flyttat färdigt. Jag ska försöka göra i alla fall en testa smink från London. Så om det är någonting som ni vill se först av allt det här, så lova att kommentera det här nedanför. För att jag kommer säkert hinna spela in i alla fall en video till med sminket ifrån London. Jag har köpt lite andra saker än smink och jag tänkte att jag skulle visa dem först. Först och främst så är det den här och den här. Det här är från en kedja som heter Wittard, som är en te, kaffe, varma drycker kedja. Och jag har köpt te, men det har jag gjort på Fortnum och Mason. Det här är alltså Wittard. Och jag köpte ett sånt här litet kit med varma choklader. Det är hot chocolate med Rocky Road, luxury hot chocolate, mint flavor, vit choklad, salted caramel och hot chocolate med orange flavor. Och de här är ganska små som ni ser, några kommer jag att ge bort i present och några kommer jag ha kvar själv. Och på Wittard så köpte jag också en full storlek av vit choklad. Jag älskar vit choklad. Jag är inte världens chokladmänniska, men när det kommer till vit choklad så är det livet. Så den här kommer jag definitivt ta, men jag kommer nog inte testa dem förrän vi har flyttat. Eftersom hela vår lägenhet är nerplockad just nu typ. På Wittard så köpte jag också en tekanna som jag visade i min vlogg. Jag köpte en vit sådan. Det är som en mindre tekanna med en platt topp som man kan ställa saker på, bära den och så. Tyvärr gick den sönder hem och den gick i så många småbitar att jag kan inte plocka fram dem för att visa här. Jättetråkigt, men ni kanske vet det, men min fästman jobbar ju i Storbritannien. Så han ska definitivt få springa in på den här kedjan Wittard någonting när han har tillfälle och köpa en sån tekanna, för jag var så himla taggad. Och jag köpte ju då också lite te. Det här är från Fortnum and Mason och det är ett jätte så här lyxvaruhus. De har jättemycket andra saker också och de har en enorm parfymavdelning samt alltså allt från te då som jag har köpt till alkohol, mat, vi var där och åt. Ja, jag visar mer i vloggen om det. Men jag köpte lite teer. Jag älskar att dricka te, så det är jättekul. Först köpte jag den här. Det här är Fortnum och Mason, typ vad ska man säga, men typ teabag selection. Det är Royal Blend, Breakfast Blend, Queen Anne Blend, Afternoon Blend, Smoky Earl Tea och Classic Earl Tea. Och de här ska jag också ställa upp fint, tänkte jag, i någon typ av tillbringare. Jag letade efter någonting som var fint att ha dem framme, men jag hittade ingenting bra, så jag skippar det. Så jag ska definitivt köpa det. Så har ni något bra tips på en snygg förpackning som jag kan ha te i, så säg jättegärna till så det passar fint in i vårt nya fina stora vita kök. Så det var en av grejerna jag köpte. Sen köpte jag två stycken till tesorter utöver det då. Jag köpte Fortnum & Mason deras Famous Teas. Det här är typ deras och luktar så gott, deras egna typ blend, alltså den mest populära. Och sen köpte jag den här som var så himla söt. Det här är Sunday Tea och alla som jag köpte var påsar liksom. Och det här är då Sweet Creamy Sunday Inspired Green Tea made with natural flavor of pineapple, strawberry och mango. Och den har också en väldigt hög del hibiskus som jag älskar. Så det var typ det jag köpte. Jag ska nog ställa dem här på marken, tror jag. Jag tror att det var det som jag köpte som inte var skönhet då, förutom kläderna på Primark. Jag köpte också typ en whiskyflaska och så till Fredrik, men det har inte jag med här. Så vad ska vi börja någonstans? Jag börjar bara med en hög. Jag var inne på Decem, alltså The Ordinary, och de hade en stor butik på vid Covent Garden där vi bodde. Och det är också ett stort, det finns massa butiker därifrån, bland annat Glossier och så, som jag kommer prata om en sekund. Och där köpte jag
Jag föreställer mig här tror jag. Först och främst så köpte jag The Ordinary's nya shampoo och balsam. De här har eller kommer strax till Sverige. Och det här är då The Ordinary's någonting jättesvårt, chloride 2% conditioner och jättesvårt ord, chloride 2%. Nej! Jag har köpt två balsam. Snopp! Det sög ju. Då får jag beställa schampot. Gud, vilken tur att jag såg det nu och inte när jag ska börja testa dem. Åh, då måste jag beställa det idag för jag hade tänkt att börja testa dem här väldigt, väldigt snart. Men det finns i alla fall schampo och balsam i den. Gud, ja, då får någon annan i min närhet en balsam. Sedan så är det The Ordinary's Glycolic Acids, 7%. Det här är alltså ett ansiktsvatten egentligen som är exfolierande. Men jag har sett all over, nu ska vi se här, den här lilla korken är här i toppen. Jag har sett all over TikTok där folk använder det här typ i armhålor, exfoliera hårbotten och så. Och jag ska definitivt göra en liten serie och testa ut det här lite mer. Jag har använt den här produkten i mitt ansikte förut, men den är ganska rivig. Det är ganska bra krut på den här exfolieringen. Så kanske inte för någon som har lite känsligare hud. Men bara man vet hur man ska använda det och inte överexfoliera huden, för det förstör väldigt mycket. Så super, super trevlig produkt. Sedan så köpte jag, de här är tyvärr lite mosade. För att det blev så i min flaska, tänkte jag säga, i min väska. Men det här är någonting som inte finns i Sverige. Och varför kan inte jag riktigt svara på. Men det här är The Ordinary's Mineral UV-filter SPF 30 och 15. Och det här är helt enkelt ett mineral UV-filter, solskydd. Otroligt omtalade när de här släpptes. Men de finns ju då inte i Sverige. Och jag kan inte svara på om det är för att vi har för hög testing eller om de inte har valt att ta in det på svenska marknaden. Jag kan inte svara på varför. Jag kommer läsa på det lite mer när jag testar dem, bara så att jag kan säga det i en recension. Men jätte, jättetaggad på två stycken roliga och bra solskydd. Så jag hoppas att de är kanonbra. Och har ni testat dem får ni gärna lämna en liten recension här nere. Det var det som jag köpte på The Ordinary. Sen var vi på en utav världens och England och Londons största skönhetsvaruhus. Selfridges har ju givetvis så mycket mer än bara skönhet. Det har alla de här lyxhusen. Och Selfridges har massor av lyxmärken som Valentino Beauty, Sensai, La Prairie, La Mer, de har Clé de Peau, alltså de har alla lyxmärkena. Och också märken som jag älskar, till exempel Huda Beauty, Pat McGrath, Charlotte Tilbury, Morphe, jättemycket så. Och jag har köpt ganska blandat där inne. Först var vi på, eller först var vi kanske inte, men vi var på Morphe. Och då kunde inte jag låta bli den här. Det här är Morphes collab med Nyan, deras Fierce Fairy Tale. Och jag hoppas att allt det här sminket har klarat av resan hem så att ingenting är sönder. Men alltså den här är så himla, himla fin. Jag har tittat på den här tidigare men inte velat beställa. Nu ska vi se om jag kan få ut den. Inte velat beställa bara för den här. Så här ser den alltså ut på framsidan. Fantastiskt vacker. Och på insidan, den har höllt, så är det som tre paletter i en. Och kolla vad fin! Alltså den är så himla, himla fint upptäckt, alltså upplagd tycker jag, med de här olika färgkombinationerna. Så den köpte jag på Morphe. Och jag köpte en sak till på Morphe som jag ska visa. Jag ska bara ploppa i de här igen. Tyvärr så får det mest av det här som sagt gå direkt i min packning. Men det kommer TikToks, Instagram-inlägg, YouTube-inlägg, you name it. Men lova att kommentera på allt här nere som ni är extra intresserade av, så att jag testar dem först. För jag har köpt väldigt mycket saker, så det kommer liksom ta säkert flera månader innan jag har hunnit gå igenom allting. Ifrån Morphe så köpte jag också den här. Och det gjorde även Linnea, aka Arja Tanten, men hon köpte en annan färg. Det här är från Morphe 2, som är typ deras, ska man säga, ungdomsserie kanske man kan kalla det eller någonting. Det här är i alla fall en multipalett. Och det är en Ice, Cheeks, Lips och Sparkle i den här. Och den ser helt, och jag köpte då i den här varma peachiga, Fresh Peach heter den här. Oj, jag tog sönder kartongen. Och den här är så himla fin. Den kommer då i en sån här liten stack. I första så är det ett skimmer. I andra så är det typ ett blush. I den tredje så är det typ en läpp slash kräm blush. Och i den sista så är det en kräm highlighter. Det här är verkligen, om den här är bra så är det här ett helt fantastiskt grej tror jag att ha med sig när man reser någonstans. Så den köpte jag. Sen, just det. Wow. Jag köpte Benefits nya Boeing
concealer. Det här är deras nya brightening concealer. Jag köpte den i färgen Nectarine. Det vet jag att Linnea också gjorde. Och jag gillar ju verkligen Benefits förra concealer. Så I'm very excited av det. Och jag hoppas att den färgen är bra, vilket jag tror. Och det sista som jag köpte där inne, och jag fick tag i den sista efter att vi hade tittat på, nu ska vi se vilka de var på. Jag tror Harvey Nichols hade inte Huda Beauty, jag var på någon annan först, Harrods kanske. Och där var den slut till exempel och så. Men det här är alltså Huda Beautys nya setting powder. Och det ska vara ett uppljusande, lystergivande setting powder. Easy bake, loose baking och setting powder. Och jag gillar ju verkligen Huda Beautys första puder. Så jag ser jättemycket fram emot det. Och sen kunde inte jag låta bli, alltså vi var på Pat McGrath. Oh! För det första så köpte jag deras senaste Mothership palett. Och den här är så jädrans vacker. För det första så är ju förpackningen någonting helt annat. Jag hoppas verkligen att den här har överlevt, annars så börjar jag gråta blod. Det har den. Oh my god, kolla hur den ser ut. Alltså den är så fin, jag älskar Pat McGraths formula. Och de här är inte billiga, ska jag säga. Och den här har också varit slutsåld överallt, känns det som. Så jag är jättetaggad på att gräva in den här. Jag ska bara stänga allting igen, eftersom jag ska packa ner det direkt en hel del. Eller inte direkt idag, för ni ska få chansen att rösta på vad ni vill se först. Men ifrån Pat McGrath så köpte jag också en limiterad grej, kan man väl säga det. Det här är deras Skin Fetish Sublime Skin Highlighter i färgen Lunar Nude. Och den här säljs bara på Selfridges i England. Om jag har förstått rätt så är den helt exklusiv till deras varuhus. Och kolla bara, det är deras guldförpackning. Kolla, den är så fin! Jag älskar ju Pat McGrath, det är en av mina absoluta favoritlyx märken, för att allting är så lyckligt. Alltså den counten, jag har spelat in den, eller jag vloggar när jag köper de här grejerna. Alltså deras counter är helt fantastisk. Och deras förpackningar är lyxiga. Produkterna är jättebra. I'm very excited, så den här ska jag definitivt göra någonting med. Och den är typ lite rosé, guldig. Oh, jag vet inte fasen, den heter i alla fall Lunar Nude, och I'm very excited. Så det var det som jag köpte på Selfridges. Och som sagt, det är ett mecka för skönhetsälskare. Om man gillar skönhet så måste man gå på Selfridges. Kolla på de fina påsarna där. Så himla kul, man såg direkt när någon hade varit där, för man gick runt med de här gula påsarna. En av lyxvaruhusen är också Harvey Nichols. Och där var vi. Och där handlade jag framförallt två stycken Charlotte Tilbury produkter. Det var det jag köpte därifrån. Och det är, för det första så fyllde jag på med Charlotte Tilburys Airbrush Flawless Finish Powder. Absolut favoritprodukt ifrån Charlotte Tilbury. Jag älskar denna, min är snart slut. Så min är slut nu, skulle jag säga. Det är bara det att jag har lämnat några så här små små grejer i den, bara för att jag vill ha den. Men den har jag köpt en ny, och den är fantastisk. Sen köpte jag också den här. Och det här är Charlotte Tilburys Under Eye och Face Sheet for Intensive Color Correction. Och jag har sett den här på TikTok. Fan, jag bor ju där nu för tiden. Alla referenser är, jag har sett den på TikTok. Och den här ska vara så jävla bra. Och den är i Charlotte Tilburys standard snygga förpackning. Och här är alltså Color Correction Shade som jag valde till mig själv. Så jävla taggad på att testa den här. Den kommer jag definitivt testa, en av de första grejerna. För jag kan inte hålla mig, den här har precis släppts. Jag har inte ens hunnit lägga den i min varukorg några gånger liksom. Älskar Charlotte Tilbury. Sen var vi på Kiko. Och Kiko är inte nytt på min kanal. Tyvärr så har ju Kiko lämnat Sverige. Tidigare så fanns Kiko-butiker och sådär. Och det gör det inte. Men jag är väldigt välbekant med det. För som jag pratade om i min Primark-video, så har ju min fästmans familj haft hus i Spanien tidigare. Som vi tyvärr inte har kvar. Men då har vi varit väldigt mycket på Kiko, Primark och så. För det finns även i Spanien. Och Kiko är ju ett italienskt märke. Där är kvittot. Här är fler kvitton faktiskt. De ska jag hålla koll på. Och här i finns det lite allt möjligt som vi ska, så jag ska visa. Först köpte jag lite från deras sommarkollektion, eller vårkollektion. Det är deras Blossoming Beauty. Och jag köpte ansiktspaletten. Jag kan säga också, är ni intresserade av Kiko så kan man beställa ifrån den italienska hemsidan, alltså deras vanliga hemsida till Sverige, utan några extra avgifter. Så här ser den ut på insidan. Så himla fin. Supertagg, alltså verkligen, Kiko gör fantastiskt vackra förpackningar. Så den köpte jag därifrån. Sen har jag också en waterproof eyeliner. Jag köpte också en
Insta Moisture Foundation. Det här tror jag är deras senaste foundation. Jag har testat tidigare, som sagt, det finns äldre video på min kanal där jag testar massor med Kiko, och jag tycker att de gör fantastiskt bra basprodukter. Så jag köpte även en foundation där, och som sagt, inga konstigheter att beställa därifrån. Jag tror också att det finns på typ Zalando och sådär. Det är ju, Zalando är ju en, det finns ju en svensk Zalando hemsida, men det är ju en tysk sida. Så att de har sånt som finns i Tyskland liksom. Jag köpte också två stycken saker till ifrån den här Blossoming Beauty-kollektionen. Ett läppstift i 02. Kolla bara här. Alltså kolla på toppen, är det som ett löv, tänkte säga blomma. Och jag köpte en jättefin nude, verkligen lite mer åt det rosa hållet. Och det här ska vara som en lystergivande, återfuktande läppstift. Och sen köpte jag också en Charming Lip Gloss ifrån samma serie, även den i 02. Och den ska då matcha läppstiftet, men alltså jävlar vad fin. Och Kiko är ju verkligen billigt, och de har nästan alltid typ så här 3 för 2 och såna där grejer. Nu när vi var där så var det 3 för 2 på, nej det var köp 2 få 2 på alla ögonprodukter tror jag. Och det sista jag köpte där var Glamour Multifinish Eyeshadow Palette. Och jag tänkte att jag skulle kunna göra någon typ av, jag vet inte om ni vill se det i en YouTube-video, en reel, alltså som sagt, önska henne gärna för, men då köpte jag också någonting till ögonen. Och den här, oj nu slängde jag bara plastlappen, den här drog mitt öga till, lite så här rosig, ja jättefint. Så jag gillar Kiko jättemycket, jag hoppas att de har fortsatt att, alltså att de har fortsatt att göra riktigt bra produkter. Och Kiko-butiken som vi var på var vid Covent Garden, som är ett väldigt populärt shoppingställe, där då bland annat Glossier, Charlotte Tilbury har en egen butik där. Det var väldigt mycket folk så vi gick inte in i den, utan vi handlade Charlotte Tilbury på lyxvaruhusen istället. Men otroligt mycket i alla fall produkter där. Och roliga märken, Dessiem ligger ju också där så. Sen var vi på en Cosmetics à la carte. Det är en sminkbutik som är, de gör custom made smink. Bland annat så kommer mycket så här människor från typ som jobbar på teatern och sånt och säger hej, jag vill ha den här färgen, den här finishen på läppstift och foundation och allt möjligt. Och där var vi och gjorde en dag, så jag köpte foundationen. Det är inte helt billigt, men det här är alltså en hand blended personalized foundation, så den här ska vara perfekt för mig efter mina behov. Så den ska jag definitivt göra lite content på, jag vet inte bara vilken form än. Sen så köpte jag deras krämbronzer och en ögonskugga, en flytande ögonskugga som jag älskade. Det här kommer vara en sån jäkla fin bröllopsfärg typ för så många. Jag tänkte att jag kanske kunde ha den med, kolla vad fin. Kanske kunde ha den med, ni ser baksidan kanske lite mer. I någon typ bröllopstutorial som jag tänkte göra nu lite här framåt våren. Men supertaggad över det, och krämbronsen kommer jag ju givetvis också testa då. Så det köpte jag ifrån Smink à la carte, eller Kosmetik à la carte. Super nice, vad ska jag ställa alla grejerna. Sen var vi också på kedjan Fenwick. Och Fenwick är likt Selfridges, Harrods och så en lite lyxigare kedja, de har allt möjligt. Och det som vi gick dit för var Trini London. Och jag har fått lite frågor genom åren om jag kan testa Trini London, och jag har alltid sagt att jag tror inte riktigt att det passar min publik. Men både Kiki och Linnea, som båda jobbar i Daisy Beauty, Kiki är chefredaktör på Daisy Beauty Magazine, och Linnea både bloggar och skriver bland annat för Daisy Beauty, men också typ Emma Magazine och så. De har testat jättemycket från Trini London, och även, jag tror även att de har haft typ lite event och sånt med Daisy Beauty. Jag är lite osäker, men jag tyckte att de sa det. Och för det första så har de släppt ny hudvård. 3 exfolieringar, 2 rengöringar, och jag köpte oljerengöringen. Och den här är så snygg, för det första så älskar jag det gula. Och sen ser den ut så här, det kommer också en liten cloth här inne. Så här ser den alltså ut. Och det här är en uppså, och den här delen som ni ser här kan man byta ut helt för en refill, vilket jag tycker är fantastiskt käckt. Nu ska vi se om jag får i den här utan att pumpa ut någonting. Ja just det, så. Så jag är skittaggad på den här verkligen. Men jag tror att den får ligga lite i mina stash tills jag har flyttat. Men de hade också en gelrengöring, men jag köpte oljerengöringen. Sen så kunde inte jag låta bli, då köpte jag också
För att jag ville testa lite Tring i London då på ert önskemål mest. De här ligger som i en liten så. Deras koncept är ju väldigt mycket multi-use. Det ska vara enkelt att använda till vardags och så. Jag köpte bland annat deras skin BFF Cream Skin Perfector med SPF 30. Det är alltså typ en BB-cream. Och jag köpte den i färgen Light. Och jag hoppas att den kommer att vara bra. Det var väldigt mycket folk, för de hade typ ett lanseringsevent på Fenwick som inte vi visste om, för hudvården. Och jag var lite så här, gud, jag vill bara få det överstökat, för det var så mycket folk. Men Kiki och Linnea sa att det här var en av deras bästa produkter, så den köpte jag. Och sen kunde jag ju då inte låta bli. Oj, oj, nej, nej, aj, aj, ni vet inte. Det ska bli så skönt att ha ett större rum snart, så jag slipper tappa allting. Men jag köpte också tre av deras produkter som man lägger i en stack. Så de här snurrar man helt enkelt på varandra för att kunna ha en som en stack. Och sen köpte jag den nya spegeln på toppen. Jag köpte en Golden Glow Bronzer, en lip to cheek typ rouge slash läpp då, och en highlighter färg. Och hon fick välja färg åt mig helt vad hon hade valt. Och så här ser de alltså ut då. Man skruvar helt enkelt, vi ska se. Nej, men den här var tom. Den här är helt tom. Men va? Skojar du eller? Mina andra också tomma? Nej. Men gud, hon måste ju ha gett mig fel. Här var blushet. Men gud, highlighten är tom. Superfina produkter i alla fall. Gud, hur ska jag kunna göra någonting åt det nu? Det kan jag ju inte. Det är ju jättedumt. Nu ska vi se. Jag ska se om det finns någon jag kan mejla kanske. Här är i alla fall bronsfärgen som jag valde. Tur att bronsen och rouget var det jag såg allra mest fram emot. Och sen köpte jag då den här lilla spegeln som man kan snurra på för att vad heter det? Den här lilla spegeln uppe på, som jag kan ha den som en stack då. Nu blev jag blev lite ledsen nu. Men där ska jag i alla fall definitivt testa lite. Så var det med det. Det var det jag köpte från Tring i London. Sen inne på Fenwick också så passade jag på att köpa den nya NARS foundationen. Det här är deras light reflecting foundation. Ni har säkert, om ni hängt på TikTok eller Instagram mycket, så har ni säkert sett den här. För att den här har gått så himla viralt. Men den släpps snart i Sverige. Inte riktigt än, men snart. Och jag köpte den i Mont Blanc. Så den här ska vi definitivt testa i testa sminkvideon. Om det inte är något annat ni jättegärna vill se innan den, men så himla taggad i alla fall på Light Reflecting Foundation från NARS. Och den borde som sagt släppas här i Sverige vilken dag som helst egentligen, tror jag. Var ska jag ställa alla mina saker? Jo! Sen var vi på Glossier, och det här är min stora påse. Och jag köpte en sak som är smink, eller hudvård, och en sak som är kläder. Och det första som jag köpte då var ju deras nya balm. After balm kräm. Och det här är helt enkelt en barriärkräm som ska vara skitbra, har jag hört. Glossiers hudvård har inte riktigt funkat på mig tidigare, för att jag tror att jag är lite för torr. Jag älskar en del av produkterna, men inte alla, för att de är inte tillräckligt mycket. Men kolla bara vad snygg. Och den här konsistensen är liksom, ni ser ju, den är jätte tjock och härlig. Så jag är skittaggad på den här. Den här ska jag definitivt också börja testa så fort jag kan liksom. Så älskar den. Supertaggad verkligen. Jag älskar de här små pouchesarna. Men en sak som jag köpte är, ni har säkert sett det, jag tror att jag hade dem i bloggarna och så sist. Jag älskar min rosa Glossier tröja som jag har köpt på deras hemsida. Men det här är alltså deras hoodie i en jättefin grön färg. Här står det Glossier, som bara säljs i butiken vid Covent Garden. Och jag älskar den redan, alltså färgen är så fin. Jag kommer att leva i den här. På baksidan är det lite koner. Och du vet, alltså jag är bara så himla taggad på den här. Och ja, den var dyr, men alltså jag har använt hoodien, den rosa, obeskrivligt mycket. Och alla behöver en bra hoodie. Så jag köpte faktiskt den här, och den finns bara som sagt på Covent Garden då. Jag slänger bort den på min stol. Där kommer min hund att sno direkt. Nu ska vi se här, jag har en hel nu ska vi se, massa påsar bakom mig. Det här är den röda som jag vet att det är många som är taggade på. Jag har två stycken till lyxmärken. Och det lyxigaste av allting, det där var min dator, I'm sorry. Det här är det lyxigaste av allting jag köpte, tror jag. Det här är Christian Louboutin, jag vet inte vad jag säger det ens. Och kolla bara påsen, och kolla min, alltså påsen i påsen. Det här är så, är det någon påse som jag ska spara så är det definitivt den här. Och jag
alltså jag vet inte, jag blackade ut. Jag ville ha en svart eyeliner därifrån eller en röd eyeliner som är typ deras signatur. Men de har utgått. Jävla idioter. Så, vad köpte jag då? Jo, jag köpte ett läppstift. Och det här är någonting helt annat, är ni redo? Oh my god. Alltså, ni fattar inte. Jag stod och valde jättemycket om jag skulle ha en klassisk Louboutin röd. Men jag köpte i slutändan en det här är liksom en liten hanger, så att man kan ha den hängande då, som en ornament. Men alltså ni fattar inte, den här är så tung. Den här kan man ju ha, I could stab a bitch med den här liksom. Nu ska vi se här, jag vet inte riktigt vart jag ska dra. Den här färgen köpte jag. Det här är inte den färgen jag valde, vill jag säga nu. Jag ser att jag har fått fel. Jag ska inte testa den i den här videon, för jag ska definitivt göra någon typ av content med den. Men jag stod och valde mellan flera olika. Hon måste ha missförstått vilken färg jag skulle ha. Eller så var det den, men jag måste kanske testa den på. Men alltså, löjligt, löjligt lyxig. Och den här kostade typ 1000 spänn alltså. Men jag kunde inte låta bli, jag kunde inte gå in i den där disken utan att köpa någonting. Alltså jag kunde bara inte det. Och det här finns ju då i flera utav varuhusen. Både Selfridges och Harvey Nichols kanske. Nej, inte Harvey Nichols. Harrods och Selfridges tror jag. Alltså wow, och vilken lyx. Och sen fick jag därifrån också lite, just det, jag fick för det första lite charms, nu ska vi se. Lite charms som man kan sätta på saker ifrån Louboutin. Det är läppstiftet, en väska, läppar och en sko. Och sen fick jag också en parfum, deras Louboutin Crown, som jag inte har testat än. Så det fick jag typ som en gåva på köpet. Men riktigt, riktigt dyr. Jag hoppas att färgen är fin, för att jag är ganska säker på att det där inte är färgen som jag valde. Men jag kunde inte låta bli. Alltså, ni ska bara veta vilket dåligt inflytande Kiki och Linnea har haft på mig hela helgen. Jag bara, pengar, okej. Okay. Jag har precis köpt en lägenhet, men okej, okay, låt oss spendera alla pengarna som vi har i hela världen. Typ så. Nu ska vi se, jag lägger ner den i sin fina påse. Sen var vi också på Dolce & Gabbana Beauty, alltså jävlar vilka fantastiska, alla deras förpackningar har typ den här loggan på. Och det fanns på, ja du, det borde ju ha varit Harrods eller? För att jag fick den här på, jo Harrods borde det ha varit. Och Kiki och Linnea älskar deras produkter, de köpte flera saker, jag tror att Jossan köpte ett läppstift och så. Men jag köpte de två sakerna som har fått bäst betyg och som Kiki och Linnea älskade mest. Dolce & Gabbana Millennial Skin, deras BB Cream slash Tinted Moisturizer. Och jag köpte också den matchande concealern, som jag inte riktigt vet vad de tyckte, men betygen på nätet var väldigt fina. Och Dolce & Gabbana Beauty finns ju inte i Sverige. Och vad vi har förstått så är det inte heller någonting som är på väg till Sverige, utan de har valt att skippa den svenska marknaden helt enkelt. Och I'm very excited, de här kommer också definitivt göra något typ av wear test på. Väldigt basic förpackning och så, de var inte jättedyra. Alltså inte dyrare än något annat, typ så här. Sminkmärke typ, jag vet inte. Jag kan inte ens jämföra med något. Men Givenchy kanske, eller YSL och så, priser kanske. Och då brukar inte basprodukterna vara superdyra, utan de tar mer för typ läppstiften och så. Men de här köpte jag då i alla fall, och I'm very excited. Även om ni känner att det här är utanför er prisrange, tro mig, det är det för mig också. Kolla bara, åh vad fin. Så är det verkligen värt ett besök på alla de här lyxvaruhusen som jag pratar om. Harrods, Selfridges, Fortnum & Mason, etc. Och då tänker ni, nu måste ju den här jävla kärringen vara färdig. Det är jag inte. Sen var vi på Boots. Och Boots är ju då, jag har en jättestor påse för att jag hade flera saker i den när jag köpte den dagen. Boots är ju ett apotek egentligen. Apoteken i England är ju väldigt annorlunda mot Sverige. Och de har super mycket budgetmärken, men också high-end märken. Det är typ lite mer som tänkt typ amerikanska Ulta eller så. Och där köpte jag en massa grejer. Jag köpte bland annat en NYX Bare With Me Daily Moisturizing Primer. Ni vet att jag älskar den andra hemp primer som finns i Sverige. Det här är mer i en, vad ska man säga, i en pumpflaska. Och det är inte samma produkt, utan det är en annan från den serie. Har aldrig sett i Sverige, så den köpte jag. Real Techniques hade också en hel den här serien då. Det är en limited edition serie, jag kommer inte ens ihåg vad den heter. Prism Glow. Jag köpte tre svampar. Jag köpte Elfs Camo CC Cream. Jag köpte, nu ska vi se här,
Oh! Jag köpte min absoluta favoritsolskydd, vet ni, är La Roche-Posay's solskydd. Och det här är deras tinted variant. Och den här är väldigt, väldigt omtalad. Men den finns inte här. Skyddet är precis densamma, jag kan inte svara på. Jag googlat här redan innan, för jag hade tänkt att testa den idag, men jag väntade till efter haulen. Otroligt populär, ska vara väldigt bra. Finns i alla andra europeiska länder. La Roche-Posay är ju franskt, så att de har samma hårda krav, eller vad man ska säga, eftersom det är ett franskt märke, som i Sverige, som det är EU-standard. Men det finns inte i Sverige. Så den var jag taggad på. Jag köpte några olika de här. Det är Bright Light och Eye Bright och så ifrån Revolution. Och det är, de här är jätte omtalade och ska tydligen vara väldigt, väldigt lika Charlotte Tilbury's i liknande förpackning. Och de köpte jag då bronzer, highlighter och concealerfärg. Och sen köpte jag också Rimmels nya BB cream, och den här finns i Sverige, men den är alltid slutsåld. Och jag köpte också den matchande concealern, så den där tänker jag definitivt att vi ska kika på. Och jag har sett att den finns på Lyko, men den är som sagt, jag vet inte om de har inte fått in fulla lagret än eller vad det är, men den är inte, den finns inte i lager i alla fall, men den finns här. Sen köpte jag lite mer Revolution. Vi ska se, jag slänger bort bootspåsen. Jag köpte Bronze Skin Cream Bronzer ifrån XX Revolution. XX Revolution gjorde jag en full testavideo på och jag gillade inte, men den här har fått jättefina betyg på nätet. Och det här är då färgen Inspire. Ifrån XX Revolution så köpte jag också deras Cloud Blush i Wave. Den här var vi flera som köpte. Och det var kul. Vi gick liksom inte ihop inne på Boots sånt, utan alla gick där de tyckte det var kul. Och ändå var vi typ 4 pers som kom ut med den här, utan att vi hade liksom tittat på varandra. Så den här drog alla våra fokus. Så de ska ju testa. Och sen ifrån Revolution så köpte jag också deras Jelly Highlighter i Candy Haze. Och det här är från vanliga Revolution, och vad jag förstod det som, så var det här limited edition till Boots, hela den här serien. Så det var vad jag köpte på Boots. Och den sista och också den största påsen, wow, det är Superdrug. Superdrug är då också en sån här apotekkedja som har allt möjligt. Det är där man kan gå och hämta sina recept och såna saker, receptbelagd medicin och jättemycket receptfri medicin och så. Jättekul att gå på, men de har också jättemycket budgetmärken. Och de hade jättemycket budgetmärken i butik som jag typ aldrig har sett i verkligheten. Flower Beauty av, fan heter hon, nu tappar jag helt. Men gud, lägg av. Drew Barrymore, snälla. De hade också UVS Place, vilket halva den här påsen är. Alla vanliga märken, Maybelline, NYX, L'Oreal etc. De hade också jättestor counter med Elf och så. Och här inne, så ni, det här är mitt kvitto. Alltså. Och det här var också det sista vi gjorde innan vi åkte till flyget, kan jag säga. För det första så köpte jag lite Flower Beauty då. Jag köpte Flower Beautys Light Illusion Full Coverage Concealer. Jag köpte Flower Beautys Sans Blazing. Och jag tänker, jag köpte ganska mycket Flower, för att jag tänkte att vi kanske kunde göra en egen video på den om ni vill det. Det här är Flower Light Illusion Luminous Makeup. Jag köpte Flower Beauty Hydrating Setting Spray. Alltså jag gick lite loco på Flower Beauty, för jag har aldrig sett det. Det finns inte att beställa någonstans i Sverige. Heatwave Luminous Bronzer. Sen köpte jag, nu ska vi se, jag köpte lite mer Revolution där. De hade en stor annan del av Revolution som inte jag hade sett innan. Det här är deras Fast Base Contour Stick, och det är en sån här dualsidig contour stick med ljust och mörkt. Och jag köpte Fair och Light. Det får kanske bli en Revolution video efter det här också. Här var en till Flower Beauty produkt. Det är deras Lift och Sculpt Contouring Palette. Det är en bronzer, ett rouge och en highlighter. Den ser skitfin ut. Alltså verkligen, det hade ganska begränsat med tid på Superdrug, och de hade 3 för 2 på all makeup. All makeup, det var därför jag bara, både jag och Linnea köpte typ så här 15 läppstift, vad fan vet jag. Och jag köpte ögonskuggspaletter till fördömelse. Ska vi ta dem kanske i en och samma. De hade nämligen UVS Place i butik, jag köpte The Rebels Mint. Alltså jag måste nästan öppna de här. Nu ska vi se, jag lägger bort resten av min påse, jag behöver en liten sax. Jag har ju verkligen gillat UVS Place i alla år. Men sen så togs de bort från Beauty Bay, och de skulle lansera en europeisk hemsida. Sen hände Brexit, och då blev deras europeiska hemsida istället en UK. Det betyder att vi alltså får tull även därifrån, och därför har jag typ slutat handla UVS Place. Men de här, hörni, kolla den här. Åh, lägg av, vad fin. Det här är alltså mintpaletten.
min vän Angelica Nyqvist. Jag tjatar om henne jämt. Hon är min dröm. Hon är världens snällaste person. I love her. Saknar henne så mycket. Om du tittar på det här, I really miss you. Och jag vet att hon har verkligen tyckt om de här kodsen, så jag köpte också den gröna. Och den heter då The Rebel Army. Och den här alltså, jag hoppas att alla har överlevt. Och de här släppte de ju då i massa olika färger, men jag som sagt har inte testat, av den enkla anledningen att det inte var så smidigt att beställa längre. Jag hoppas verkligen att de kommer att fortsätta med sin europeiska hemsida. Kolla här, kolla Army. Fy fan vad fin. Och jag har alltid gillat Juvia's Place ögonskuggspalett. De släppte några för några år sedan som gjorde mig lite avtänd. Och det finns, de videorna finns på kanalen. Men det var, nu ska vi se här, jag tror att jag har dem på hyllan. Nej, jag vet inte, undrar om det var när Festival Palette släpptes kanske. Ska vi se om jag kan få i dem här igen. Om jag inte stoppar i dem nu så kommer jag aldrig att göra det. Nej men just att då släppte de några paletter, fuck it, som inte alls var min jam liksom. Och då blev jag lite avtänd. Sen har de då de här som heter, det är sex pants paletter. Och eftersom jag köpte två gröna, nu vet inte jag vad jag hann att lägga saxen. Eftersom jag då köpte två gröna, eller mintgrönt och grönt, så tog jag två helt annorlunda på de här sex pants. Och det här är alltså, åh nej, den här är sönder. Violet är det här. Och den här ser ut, nu ska vi se här. Åh, nej vad fin. Mörk lila. Fy fan vad fin. Och jag vill säga att de hade typ som en liten, liten bara gondol med de här paletterna. Men jag köpt, alltså jag hade kunnat köpa alla. Jag ångrar typ att jag inte köpte fler, speciellt eftersom det var 3 för 2. Och på Superdrug var det inte typ så här, åh vi drar bort de läppstiften som vi vad heter det, som var alla billigast, vet du, en pund, utan de tog liksom de 3 dyraste och så fick man en av de dyraste på köpet och sådär. Så det var en skitbra deal. Och sen köpte jag då The Mavs och kollade, det är typ som en mer rosa måvig palett. Skitfin. Jag vill jättegärna höra i vilken ordning ni tycker att de här är finast av de här 4 Juvia's Place paletterna. Så går jag i den ordningen. Jag tänker definitivt att vi gör minst en test där på kanalen och minst lite reels liksom. Sen köpte jag också ifrån Flower Beauty deras blush bomb som är Color Drops for Your Cheeks. Jag köpte 2 stycken sådana här, har jag köpt. Det här är 2 stycken monochromatic multistick ifrån Elf. Det är alltså lystergivande blush stick. Oh, den här har ni så mycket sagt att det här är Elfs dupe på Milk's Hydra Grip, deras Power Grip Primer. Och det säger också hela TikTok. Nu var det här med TikTok igen hörni. Så den här ska jag definitivt sätta upp mot Milk. Nu tar jag ut de sista grejerna ur den här prassliga påsen. Och sen köpte jag från Flower Beauty också deras Skin Elixir som är typ en lystergivande primer. Jag köpte också Juvia's Place Lip Balm i en färg. Den är typ i den här lite orangigare färgen. Och det var i alla fall i guava. Och Juvia's Place ögonskuggsbas i Color One. Alltså Angelica Nyqvist igen, love her. Hon älskar den här. Och jag har fått testa den av henne förut, men hon har en mörkare färg än vad jag är. Så jag har inte kunnat testa den properly. Men det här är typ samma typ av ögonskuggsprimer som jag gillar från Gloss Gods Revolution, Pilois. Alla de är lite olika, men i samma liksom typ av ögonskuggsbas. Och den här verkar så jävla bra. Köpte ett läppstift som jag inte hade sett i Sverige någon gång. Det här är L'Oreal's Intense Volume Matte i 602. Och Linnea köpte en röd, den här som hon var så jävla snygg i. Och jag köpte då en mer nude. Och jag är skittaggad, så fin med embeddingen på toppen. Så den här ska jag definitivt också testa såklart. Och sedan köpte jag ifrån Barry M. Den har inte jag sett i Sverige, jag älskar Barry M. Den här kanske kommer, men den stod som new i alla fall. Det är Fresh Face Perfecting Concealer. Och hela deras Fresh Face-serie är ju magnifik. Så jag är sjukt taggad. Har jag visat alla påsarna nu? Eller blir ni arga om jag missat någon? Jag tror att det var allt. Och det var inte lite som ni förstår. Utan jag har handlat så in i helvete. Ripp min plånbok. Men glad att vi kommer ha så himla mycket rolig content framför oss. Så lova mig nu för tusan att ni skriver. Vad är ni mest sugna på? Har ni testat något av det? Vill ni att jag ska liksom rusha och testa någonting först? Let me know. Jag ska försöka som sagt att trycka in här i dagarna nu. Filma och redigera innan jag börjar flytta ordentligt en testa nytt smink. Och då behöver jag veta exakt vilket grejer ni är mest sugna på. Så får resten vänta till efter att vi har flyttat.
Glöm inte bort att skriva en kommentar. Tack för att ni tittar på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera, så syns vi igen snart.